som ni kanske sett så gjorde vi i början av säsongen en predictions-video där vi prediktade hur SHL-tabellen skulle sluta. Och nu ska vi gå igenom det lite här och se vem som egentligen hade mest rätt. Och jag tror inte det var jag, kan jag säga. Eller minst fel. Ja, minst fel. Alltså, det... Ska vi gå igenom alltså, de man satte och de man gissade som mest fel på? För att räkna ut den som prediktar bäst så har vi gjort ett litet poängsystem där antalet platser ifrån det man gissade ger en poäng. Om man vill ha så lite poäng som möjligt. Så till exempel jag gissar Växjö riktigt dåligt, så därför får jag mycket poäng på dem. Och det är ju inte bra för mig då. Ska vi börja med dem gissa dåligt eller? Ja, jag kan inleda med min sämsta. Det var Timrå. Och vi hade ju också en liten prediction om vilka som skulle åka ut, och jag tog ju Timrå. Jag trodde att de skulle komma näst sist i serien, men de kom femma. Kom på direkt slutspelsplats. Så det var ju riktigt dåligt för mig faktiskt. Ja, min sämsta var Rögle. Bettade dem på en andra plats. De slutade på en nia. Så 7 poäng fick jag från Rögle. Ja, och som Kalle nämnde vilka han bettade åkte ut. Jag bettade på Linköping där. Inte jättedåligt. De slutade på en 12 tror jag. Så ändå hyfsat nära, men de åkte aldrig ut. Ja, men hör på den här boys. Jag gissade att Växjö skulle komma på 9:e plats. De kom först. Alltså, den är riktigt usel. Det är nog det sämsta idag. Alltså. Jag måste också flika in. Jag trodde att Växjö skulle... Fick du 9 poäng för den? 8. Ja, men jag, just det. Jag trodde att de skulle komma på 8:e plats. Ja. Vad är det för sämsta, Mac? Ja, det är lite tvärtom. Mm. Vad sa du? Du tippade Växjö som 9, va? Ja. Ja. Jag tippade Rögle som 1, fast de kom 9. Så jag fick 8. Åh, jävlar. Så att, ja. För alla vi satte ju ett lag. Ja. På en spot. Okej, ska vi börja med Mac? Vilket lag satte du? Skellefteå på en andra plats. Mm. Jag är ändå ganska nöjd med. Ja. Alla vi tog ju alltså 1 på den. Ja, jag kan säga att jag är rätt så nöjd av min Frölunda på 6:e plats. Ja. Den var lite också så här, i mitten är det svårt att avgöra vem som hamnar, så den är lite stolt över. Mm. Jag satt Färjestad på en 3:e plats. Mm. Jag är också lite stolt, för jag satt också en i mitten. Satte Leksand på 8. Så alla vi har fått ett rätt var. Mm. 1 av 14. Det är mycket, alltså, det är mycket bättre också att så här, gissa den som är bäst och gissa den som är sämst är lite lätt. Gissa den som är 2, 3, 4, 5 eller vad du vill. Det är lite svårare. Ja, faktiskt. Men vad fick vi för totalpoäng då? Vilket, vad börjar du? Så nu är alltså den som har lägst totalpoäng. Alltså, jag tror ju att någon av Kalle och Rasmus vinner. Ja, jag så alltså, jag kan gå ut först, för jag tror att jag har mest poäng, alltså mest fel. Jag slutar på 56 fel. Alltså, den som ändå tar hårdast på mig, det är att jag tippar Brynäs på 7. Ja, alltså, kom 13 och åker ur. Alltså, den tar jag ändå hårdast. Alltså, för man vill ju tro så bra, alltså, av laget. Men nej, det går inte allt som man vill. Och om vi kör Mackan då? Det först kommer 5. 53. Nej, det är fan nära mig. 56. Ja. Ja, det är också en som bara tog hårt, vet inte vad jag säger. Men det var lite irriterande. Oskarshamn tog det som sista plats. Mm. Men de slutade 5. 4. 7. Jag fick 7 poäng på den i alla fall. Det var min näst sämsta. Och sen samma sak på Luleå. Tippade de som 3 men de kom 10. Vem ska börja? Ja, men Nalle tycker jag. Ja, Nalle börjar. Ja, min är på 48 alltså. Där Brynäs tippar de på 7, kom 13. Luleå tippar de på 4, de kom 10. Rögle tippar de på 3 och de kom 9. Mm. Så det är där är det liksom massa 6 poängare från mig. Ja, då vann Raz. Jag har en differens på 42. Oj, jävlar! Den var bra. Alltså, promenadseger på den. Ja, verkligen. Ska jag gå igenom min tabell då? Ja. Skellefteå då, som sagt, 1 fick... Ja, men ska jag bara säga poängen, differens jag hade. Ja. Ja. Skellefteå, 1 poäng. Rögle 7. Färjestad 0. Luleå 6. Frölunda 1. Växjö 5. Leksand 1. Örebro 4. Timrå 4. Brynäs 3. Oskarshamn 4.
Malmö 2, HV 2, Linköping 2. Ja, det är låga poäng på den. Ja, stabilt, stabilt. Alltså. Men om man ändå tänker på RAS, vad hade du? 42. Och det är 14 lag i. Vad blir det då? Det är tre placeringar från varenda lag i princip. Ja, men det är lite, alltså det är ett CV till Simor Studio. Ja, men tre placeringsradius är ju bra. Så vi får se om jag sitter kvar här till hösten sen. Till nästa säsong. Helt ärligt, man lär ju kolla vad, det lär man inte göra nu, men innan sången la ju såhär Sanne Lindström och de här på Simon. Jag vet ju man lär ju räkna ut dem och kolla vad de hade. Helt ärligt, alltså det kan jag lägga in i videon här. Jag vet ju dock att Sanne Lindström hade rätt på kvalet exakt. Alltså såhär, att han hade Brynäs på 13 och Malmö 14. Jag tänkte såhär, bara, alltså det här kommer inte hända. Jag tror du blir ganska sura på den prediction. Ja, jag tänkte såhär, jag bara, har han sett Brynäs lag eller såhär. Ja, men eloge till Sanne Lindström och Rasmus. Hur tänkte du, gjorde du research eller? Var det mycket var det research eller var det känsla? Ja, men typ Skellefteå var ett lag jag hade hört på att de skulle vara så jävla bra liksom. Ja. Och de hade det bästa laget på pappret. Mm. Rögle. Nämn tre spelare. Nej, men det var inte från mina min hjärna, det var från experterna. Rögle var det mer bara, de fick ju dåligt på. Ja. Men den var det bara, jag tänkte på gamla meriter liksom. Ja. De har varit topp tre alltså i typ fyra säsonger liksom. Mm. Färjestad vet man är där. Luleå och Frölunda också. Jag tog väl i kapp lite poäng på bottenlagen Malmö, HV, Linköping. Även om jag inte satte någon av dem så var ändå där omkring liksom. Jag tänkte inte så mycket. Det är lite på känsla. Så det var mycket tur bara. Shit, mediatränad. Ja. Ja, men tack för den här videon. Grattis till RAS. Så hörs vi någon annan gång när vi prediktar kanske. Yes. Hörs.